Oj, väldigt var långt bak. Ligga ner och spela. Du fick reklam. Okej. Grattis. Jag får reklam, jag vet inte varför. Ja väl. Läs ni två om det. Ja. Vad tycker du om det är? Var det bara första matchen? Först i förresten. Rätt det. Utan att du sitter och skriker. Encoded in the double helix are the experiences of our ancestors. After three decades of research, our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces. We have unlocked the lives of our forebears. We have opened a window into the past. This is total immersion entertainment. Det är ett Ubisoft-spel, ja. With the press of a button, you will experience pivotal moments in history, all from the comfort of home. Welcome to Helix. Yes, filmen är begriplig att den plötsligt får en Marcus Fassbender att göra det, alltså. Det var alltså så dålig. Ja, vi hörs okej nu, eller? Jag kan höra oss där, alltså. Ja, det var så. Ja, vi börjar nog här. Nej. Ja, vi blev utlovade att vi får se hur bra bugfixarna är. Det kan bli väldigt mycket roligt och hysteriskt. Okay. Last of the heroic Knights Templar, Jacques de Molay, was a man of principle. Det här är liksom massa små stories, eller? Det är det första Assassin's Creed-spel jag kommer spela förresten ordentligt. Jag har spelat ettan bara tills man kom till Real World första gången. Och du vet inte vad det betyder än? Nej, jag inte det. What is this? Jag bara vet i spillet. Så liksom, bara sett filmen. När filmen med den så sändes man tillbaka en sån apparat liksom, för att uppleva minnet till dina förfäder. Oh. Vilket är helt omöjligt, men vi kan gå för det. Jag har inte sett filmen, jag har bara spelat ettan som sagt tills typ det samma händer. Jag vill inte att du ska missa de 2,5 timmar av ditt liv. Vad då? Jag har sett igenom The Box. Jag vet inte vad det är. Nej. Se inte den. Eller jo, vänta. Ska vi inte ta en session där vi liksom streamar vad vi tycker och tittar igenom The Box och liksom berättar vad vi tycker om den? Nej. Det blir 2 timmar tystnad eller något, för det händer inte så mycket. 1307. Mm-hmm. Vad händer då? Renaissance-serien. Det är inte London, det var Frankrike. Ja. A friend of the temple. Floirac, the council's message was absolute. You're not welcome here. I must speak with the Grand Master. He's in session. They all are. Another day, perhaps. King Philip disagrees. Man behöver inte prata engelska. Engelska i Frankrike. Syndicate är London. Jag vill inte sätta pengar. Wow. Det är bra för honom, eller? Det här är som blåst. Jag vill inte trycka på något för att kanske ta bort videon. Men... To the Knights Templar, det är väl the bad guys? We are betrayed! Draw your swords, men! Defend the temple! Not you, brother. I have a different task for you. Come with me. Bra du inte kommer ihåg det där, Jonas, för det blir lite spännande för dig. Ja, vi spiller som en templar, ja, okej. Ja, och hur är det? Options! Yay! Blood. Jag är på, det är bra. Companion app? Nej. Nej. Det blir säkert bra. HUD? Ja, det är subtitles language. Vi sätter på franska. Franska sub. Nej, nej, nej! Ah.